Korall är skapt för moderna människor. För tvätt av moderna textilmaterial. För moderna människor. I moderna material. Luftiga, fräscha material i sköna modeller. Korall är ett lättlösligt specialmedel som är sammansatt för att ge bästa resultat vid låga vattentemperaturer. Idealiskt för alla moderna textilmaterial som inte tål kokning. Plagg av vit nylon behåller sin vithet tack vare väl avpassade optiska vitmedel. Korall innehåller däremot inte perborat eller andra blekmedel. Idealiskt vid tvätt av alla moderna textilmaterial. Korall håller plaggen fräscha tvätt efter tvätt efter tvätt. Moderna människor.